Om det är så att du har missat att Tropsy anordnar Nordens största FIFA-turnering den 28 och 29 januari, så tycker jag att ni ska gå in i länken i beskrivningen för att köpa era biljetter där. Det är så här att både jag, Filip, Mifeblood, Swedish Gaming och många andra FIFA-youtubers kommer vara där. Sen så har vi även dem i Tropsy, till exempel Jonkan, vi har Gigi Frolle, vi har Olle, vi har väldigt många FIFA-youtubers som ska dit och... Ni kommer få möjlighet att träffa oss där till 100%, så ja, om ni ser oss där så är det bara att säga till om ni vill ta bild eller någonting. Men nu så hade jag faktiskt tänkt att dra in i videon, men jag tycker faktiskt att ni ska tumma upp den här videon, för jag har lagt ner så mycket tid på att köra drafts och sparat packsen Weekend League, och det är riktigt jävla feta packs jag har, så glöm inte att likea, så drar vi in i videon. Tjena allesammans och välkomna ska ni vara tillbaka med min första Team of the Year pack opening. Förra året så lyckades jag inte packa någon Team of the Year. Jag la in kanske en, vad var det, 400-500 kronor på det. Men i år, som ni ser i vänstra hörnet, så här 9500 FIFA poäng. Men det är så här, den pack openingen kommer komma om några dagar, på grund av att jag ska spela in imorgon också. Så idag så ska jag öppna 35 free packs av Team of the Year packs. Och jag har ja, allt möjligt. Jag har ganska många 5K-packs och 7,5K-pack. Men jag har även 3 50K-pack. Jag har 4 35K-pack, 3 55K-pack. Ja, jag har mycket packs i alla fall som är riktigt bra. Så snälla, snälla, kan jag få någon bra? Som ni ser så har jag ganska många 5K-pack, så jag börjar att dra igenom dem lite fort, på att jag inte får någonting i det. Men mitt mål med den här packåkningen är i alla fall att få en eller två walkouts. Alltså, sen en blå, det hade ju inte varit helt fel liksom. Men vi börjar första med riktigt skit faktiskt. Oh shit, jag fick två såna här myntbonusar med 1000 i varje. Alltså det är faktiskt helt okej för ett 5K-pack liksom. Sen vet jag inte om högt går för någonting också. Det är hyfsat pack faktiskt. Okej, hög verkar gå för 2K också. Jävla, okej, det där var faktiskt en riktigt bra 5K-pack. Vi lägger upp den på marknaden så får de buda på det. Men vi drar in i nästa pack. Okej, då har vi dragit igenom alla 5K-pack och nu börjar vi på en, ja, hur många, ja, vi kan ha typ kanske en 7-8 styckna 7,5K-pack. Och de här är faktiskt, alltså det är inte helt omöjligt att få någon bra. Okej, vi har någon där här, men vi hoppas bättre tur nästa alltså. Kom igen nu då. Ingen walkout. Man kanske inte ska förvänta sig det 7,5K-pack heller, men okej, Royce på packet och ingen walkout igen. Och det är non-rare. Oh, det där var faktiskt en ganska stor flare. Och vi har Ramsey. Det är faktiskt helt okej faktiskt. En 84-ratad mittfältare från Premier League är... ja, det är faktiskt helt okej. Jag vet faktiskt inte om man går för någonting, men... ja, 3K. Ah, skitsamma. Okej, nästa 7,5K-pack. Och ingen walkout igen. Ganska liten flare. Och vi har någon random snubbe från Argentina. Okej, sista 7,5K-packet och ingen walkout igen. Vi har en rare-spelare i alla fall. Vi har ingen aning om vad han heter. Okej, nu har vi dragit igenom de här skitpacksen egentligen. Så vi har ganska många 15K-packs och sen har vi... Okej, vi kan ta silverpacksen här lite fort också. Vi har någon rare. Alltså de här kan faktiskt... man kan faktiskt få någon bra här. Som ni ser, 92-pacare striker är inte helt fel. Kanske går för typ 1000 coins eller någonting. Vi får se vad han går för. Ja, runt... ja, fem... ja, mellan 500 och 1000. Det är faktiskt helt okej. Okej, den här svenskan gick alltså för 3K. Ja, det är ju sinnessjukt alltså. Så vi tjänar mer på silverpacken än på guldpacken tiden. Ja, vi lägger upp han för en 2,6 kanske. Och sen så hoppas vi på att han säljs. Kan vi ta nästa silverpack och rare igen? Kan vi få en hyfsad? Han ser faktiskt helt okej ut. 75 eller 71 i pace som mittback och från Bundesliga. Helt OK.
Går också runt, ja, 700 där. Det är faktiskt helt okej. Oh shit, alltså den här killen tror jag går för någonting. 70, vad var den hade? 78 i pace från Premier League mittback. 5k. Kan han gå för det? 3k. Så jävla nice då. Faktiskt riktigt bra. De här silverpacken var ju mycket bättre än guldpacken. Sen vet jag inte om den här snubben kan gå för någonting också. 800. Alltså jag gillar att silverpacken är bättre än guldpacken. Alltså helt sinnes. Okej, nu börjar vi på de alltså hyfsade packsen. Och vi drar in ett 15k-pack. Och alltså det skulle vara så jävla nice att få en Team of the Year Perotti skit. Okej, nästa 15k-pack. Och ingen walkout igen. Liten flare. Och vi har någon centimeter. Vi har, vad fan heter han? Tolisso, just det. Jag tror han har 70 plus i alla stats. Så kanske går för någonting. Men 2k kanske? Nej. Det är ju Team of the Year nu, så alla går ju för discard typ. Nästa 15k-pack. Och ingen walkout. Små flares. Och vi har Mandzukic. Tror inte han går för någonting. Även att han är 83 rated och behövs till de här squad building challengerna. Men jag tror han är billig. Och Schneider. Eller Schneiderlin menar jag. Nej, han är redan nere på 1000 eller? Ja, vi fick min första transferkort i år i alla fall. Synd att jag inte fick han så tidigt som möjligt, för då hade han ju säkert gått för typ 10k. Men på grund av Team of the Year så förstör ju de alla priser liksom. Sista 15k-packet och ingen walkout. Små flares igen. Och målvakt, vi har Donnarumma. Tror dock inte han går för någonting, men han är väl 99 också tror jag. Han är född 1999, han är lika gammal som mig alltså. Och ändå guld på FIFA, helt sinnessjukt och bra han är alltså. Okej, nu börjar vi på de här riktigt bra packsen. Och vi har 14 styckna som totalt sett har väldigt mycket rörspelare i sig. Vi kan börja med de här med endast spelare. Kom igen. Nej, det är små flares alltså, skit. 76 ratad mittback. Det här är värdelöst. Vi kan ta ett sånt här paket med alla rare. Och kom igen nu, EA, ge mig walkout. Ingen walkout, fan. Vi har Lennon. Jag tror vi kör ett 50k-pack mitt i alltihop nu faktiskt. På ett av tre styckna. Och jag tycker vi kör Dalenpack faktiskt. Okej, då får vi se här. Okej, vi har en spelare ska vara mer åt vänster. Och vi har Karius där som är 82 ratad. Kom igen då. Vem har vi? Ah, det är ingen blå. Fan, vi har Begovic. Fan, vilket tråkigt 50k-pack. Ja, vi har två chanser till på oss, men det känns som att alltså det känns inte helt omöjligt att få, men jag tror det blir svårt faktiskt. Okej, vi drar in ett 35k-pack. Kom igen nu då. Ingen walkout. Fan. Vi har Lopez och också 83 rated. Ramsey som bäst fortfarande alltså. Jag tror inte någon av de här går. Alltså alla är diskard alltså. Alltså jag vill fan i mig ha en walkout. Okej, vi kör ett sånt här igen. Kom igen, nej, ingen walkout igen. Alltså det känns så omöjligt att få en walkout. Vi har Icardi som jag fick i sånt här rött kort. Och han går väl för diskard också som alla andra alltså. Jag tror inte en enda person jag går för någonting känns som. MLS, jag vet inte fan om man går för någonting. 1000. Fan. Kom igen nu. Fan. Nu har vi vann en cam. Vad heter han? Moutinho, just det. 83 rated igen. Vi får bara 83 rated spelare känns det som.
Okej, vi kör ett sånt här 55k-pack nu. Och jag tänker öppna det med en kolaburk. Så ja. Och det är walkout! Det är walkout! Det är walkout! Kom igen, blå. Åh, vilken jävla stor flare! Åh, snälla säg någon bra. Vänta, vem fan? Vi har någon... Och vi har Ribéry! Ändå helt okej. Eller nej, det är det väl inte. Jag såg en riktigt stor flare, så den är inform också i packet. Snälla säg att den är en bra inform. Jag ber dig, bra inform. Vem har vi? Jag vet att den är inform i packet. Ah, fucking sämsta informen typ. Okej, det är bra pack i alla fall. Ribéry går för 20k kanske. Jag vet inte. Nej, inte ens. Oh my god, 10k. Är du helt seriously? Ja, vad går han för då? Gomez, 13. Fan, när jag såg att det var en stor flär så tänkte jag att det var 90 plus, vad heter det? 90 plus infor, eller walkout. Ah, fan. Och så kommer Ribéry dra åt helvete alltså. Ah, ja, det är bra pack. Vi fick en 84 ratad och en 83 ratad. Det är Carrasco. Det är faktiskt ett hyfsat bra pack. Okej, nu har vi alltså bara 7 packs kvar. Och en walkout på 8 packs fick vi. Och en walkout till, snälla, jag ber dig. Vi drar det här packet. Ingen walkout, fan. Ah, helvete. Jag ville ha en blå. Jag vill bara se en blå flare där alltså. Fan också. Okej, de packsen jag har kvar alltså. Ett 55k-pax, vi har 2 50k-pax och vi har 3 35k-pax. Och jag tror vi kör så att jag drar 35k-paxen först. Sen så drar jag ett 55k-pax och så sparar jag 50k-paxen till sist. Vi drar det där packet, kom igen. Ingen walkout, fan. Flären ändå hyfsad, en 84 eller? Ja, vi har Reina, 84 ratad. Helt okej, men fan, jag vill ha blå. Kom igen nu. Aj, ingen walkout igen. Men fan, vad heter han då? Brahimi, 83 rated. Alltså jag tror jag måste fått en typ 10-15 stycken 83 rated spelare. Men jävla vad många spelare var i det här då. Hur många är det ens? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 stycken alltså. Eller, nej, till och med. Ja, 10 stycken tror jag det. Rare-spelare i ett 35k-pack. Det är nästan ett 50k-pack alltså, om man tänker sig rare-spelare. Cam till CM tror jag går för lite. Hyfsat pack faktiskt. Hyfsat pack. Okej, vi sparar allt in till klubben. Och vi har ett till 35k-pack. Vi kör leader room pack. Ni får se, jag får inte se. Ter Stegen, en till 83 rated spelare. Fan. Okej, nu har vi alltså packsvärde 150k kvar. Och frågan är om jag ska ta och öppna ett 50k-pack. Jag gör det faktiskt. Jag ska köra ett walkout-pack. Jag ska gå ut på min balkong som jag har där, så att det blir walkout och så hoppas vi på en walkout i packet. Come on. Oh shit, vi fick en inform. Okej, det var nice faktiskt. Jag tror han går för discard tyvärr som alla andra informs. Men en inform som en inform. Kan han gå för 19k? Nej, 14. Ja, 13. Nej, 12. Alltså, vad fan. Okej, 2 packs kvar och... vi tar 55k-packet, kom igen, ingen walkout. Och flösen är små som satan, vi har Pirlo.
82 rated, 40 pace typ. Nej, ingen annan som är bra. Ska kolla om jag har någon längst bak i... Ja, Sagnat. Nej, han går inte för någonting heller. Vi sparar allting och sen... Ja, drar in på 50 packet och... jag ska faktiskt göra så här att jag tar ett öppna packet med en kolaburk igen alltså. Det fungerar förra gången. Hoppas vi får en walkout nu då. Kom igen, IA. Det är ingen walkout, helvete. Fläran är väl hyfsad. Och vi har Yaya Touré. Det är faktiskt bra. Tack så mycket. Typ bästa, ja, efter walkouten förut. Men Yaya Touré faktiskt. Ingen aning om vad han går för. 20k kom igen. Vi har han för 35k. Ja, bättre än Ribéry i alla fall. Ja, men jag tackar för Yaya Touré faktiskt. Jag gör det. Men imorgon så kommer jag faktiskt ha ytterligare en pack där jag kommer lägga in ännu mer FIFA-poäng. Så jag tror jag kommer ha en antingen 12 000 eller en 14 000 FIFA-poäng. Jag pausar videon efter 2 sekunder. Så ni trodde alltså att jag bara skulle lägga in 12 000 FIFA-poäng? Vad fan tror ni av mig? Fucking 22 000 FIFA-poäng är inne på mitt konto just nu. Jag ska snart öppna 8 stycken 125k-packs. Om ni är fett hypade för den videon, tumme upp. Ha det bra. Och bara öppna 100k-packs eller 125k-packs eller 50k-packs eller vad det nu finns. Men om man öppnar de packsen så kanske är lite större chans. Men annars får ni en fortsatt bra dag. Så hörs i nästa video. Hej då!